det här sitter jag med något. Per Skoglund. Vi pratar om nyårsklockan, ja, om Tennysons dikt. Kan du den? Ring klocka ring. Ja. Ring ut det gamla, ring in det nya. Ja, det funkar, men inte riktigt så. Men det är bra. Det är bra att det kan så långt. Du, V75 Halmstad tänker jag. Vad tänker du? Jag tänker att jag ska jobba in i helskotta mycket nu. För hur nu är mycket det... V75 är det? Det börjar ett V75... Vi kallar det för Winter Burst, heter det. Det är V75 idag, sen är V75 dagen innan julafton. Hemifrån mitt och Paulas stall sänder vi. Välkomna till oss då om ni vill. Det kommer att bli hur trevligt som helst. Sen är det V75, inte på julafton, då är det ingen trav i Sverige. Sen är det V75 varenda dag fram till nyårsafton när det är en stor final. Så att, gillar man att titta på trav och kolla på V75, då är jul och nyår en bra grej i så fall. Men det är helt rätt, Halmstad. Och, alltså... Så här, jag är, om jag har en häst som jag äger, tränar, bor och lever med, då är jag glad om den någon gång kan starta på V75 en gång i sitt travliv då, på banan. En av de allra största Halmstad-profilerna heter Harry Heathrow. En fyrbent hjälte som startade över 100 gånger på V75. Ja, ni hörde rätt. Över 100 starter på V75. Nu har han lagt tävlingsskorna på hyllan. Men han mår så himla bra som pensionär. Och han har det underbart. Ska vi titta hur han har det? Ja, det vi gör det. Här kommer Harry Heathrow efter tävlingskarriären. En V75-hjälte. Han fick ju det här täcket när han slutade. Det är första gången han har det på sig faktiskt. Det här var ju rätt storlek också. Alla andra täcken har fått innan, de har varit jättestora. Men det här passar honom. Harry, han mår bra. Alldeles förträffligt faktiskt. Vi har ju tränat honom lite hela tiden. Ja, cirkus en vecka, en gång i veckan. Så han är med ibland i Halmstad och spärrar våra andra hästar, har varit fram tills nu. Nu vet jag inte, nu har vi inga hästar kvar att spärra med, så vi får träna honom ändå här hemma. Nej, men han trivs nog rätt bra med sitt pensionärsliv. Han får ju leva lite som innan givetvis, men han har sin hage och sin miljö och han är ju fantastiskt fint i ordning fortfarande, både i kropp och själ. Så det är ju roligt att träffa honom varje dag och att han mår som han gör. Du är duktig, Harry. Han är som Usain Bolt i kroppen. Han är ju väldigt speciell, Harry. Han är väldigt egen. Så. Det blir i och för sig många hästar, men han har verkligen en egen stil. Ja, vi saknar ju den här tiden och det är ju framförallt det här roliga att åka och tävla och vara med där det händer och det är V75 och det är, ja, det är mycket fokus på de tävlingarna och det är ju extra kul att vara med, så det är klart man saknar det. Vi fick ju ofta frågan, jag och Jonne som har lagt många timmar i bilen och någon gång och fick vinna och åkte hem, hur firar ni nu? Och vi sa vid flera tillfällen, vi firar ju egentligen att vi får vara med. Och han var med i framkant. Det var ju våran fest på dagarna. Nej, vi kommer nog aldrig uppleva något liknande. Det tror jag inte. Hoppas någon annan får göra det, men inte vi. Nej, det är unikt som små uppfödare. Och vi har i princip 4-5 generationer tillbaka i Harrysled som vi har fött upp med blandad kompott. Och få fram en häst som Harry. Det är unikt, så det kommer vi aldrig få vara med dem själva. Vi ser när han går i hagen, han tar sina repor där ibland liksom. Han kommer ju inte i tävlingsfart, men nästintill. Han vet precis var alla stenar, det är ju ingen perfekt hage. Han går ju där stenar och stubbar, men han har aldrig gjort skadat sig eller så. En fantastisk häst. En glad pensionär den där. Harry,
Du, tävlingsskor på hyllan, sa du. Bortsett från man, jag trodde man hängde skorna på väggen. Okay. Så det är liksom, hur ser tävlingsskor ut? Vet du, Harvey Heathrow, han tävlade allra mest barfota runt om med inga skor. Men man brukar säga så, en boxare lägger tävlingshandskarna på hyllan kanske. Men hur ser skorna ut då? För jag som inte vet. Lite lättare. Det kanske är lite mer, alltså, kan man säga, ergonomiskt utformade än om de träningsskor man har. De är ofta liksom för att skona ben och så att det ska vara bra för hästen att tävla och träna på. Alltså, vill ni se mer av Harvey Heathrow och tänka mer på Harvey Heathrow, vi kommer att bjuda mycket på det i V75 direkt idag som börjar klockan 14.30. Och kusk till den här Harvey Heathrow under karriären var oftast Peter Untersteiner. Peter Untersteiner, han är Halmstads starke man idag. Han har 14 hästar till start på V75. Bara det är någon form av bedrift. Peter Untersteiner, som ni kommer att få höra i V75 direkt idag, och kan vara nyckeln till alla rätt på V75. Det här är en riktig toppendag för Peter. Alltså 14 hästar till start har Peter Untersteiner. Raden. Mm. Raden på V75 idag. Ja, det blev på det här viset. Spik i V75-2 och spik i V75-3, den säkraste spiken, torde vara Gyro i V75-3. Och så missa oss inte nu under jul och nyår då. Det är väldigt intensivt med V75-tävlande. Börjar redan idag 14.30 i TV12 och så 18.00 i TV4.